får improvisera lite. Men du filmar för det här företaget eller? Ja, för Lampe. Va? Jag får Lampe. Ja, för Hammarby Basket. Vi är föräldrar till Lampe också. Ja, men de som lägger ut, man kan ju köpa. Ja, men det är det här. Ja. Men de hade glömt att skicka med laddare till, till iPaden. Men, jag vet inte om det är samma som företaget. Men de som körde i Göteborg i helgen. Det var ju superbra kvalitet i alla fall. Jaha, men det kanske det. Nu hörs allt som kör här sen. Men om du säger bra saker. Skulle han komma med en annan laddare? Nej, det finns ingen laddare. Nu kör vi på min telefon. Men det är ingen idé. Det är speciell länk. Ja, men jag har laddat ner appen och loggat in med det som stod på... Ja. Jag hör av mig till Jocke bara. Yes.
USB-C. Det är inte den. Nej, det är lightning-kontakt med en. Det måste vara den här USB-C. Precis. Thank you.
Thank you.
Mycket bra, Astrid! Kom igen, Blackeberg! Bra det!